Vad ska du göra med korgen? Potatis. Vart då någonstans? På mormors lilla trädgårdsland. Oj. Fick en bamsing. Får jag se, Louis? Ska du lägga dem i korgen, ja? Den kan vi väl ha och äta. Så ja. Ja, det blir väl. Och hela den här sidan är bara från det vi plockade in innan. Att jag är inom vattnet, eller ni behöver inte fråga henne eller skriva någonting. Är du rädd? Ja. Är du också rädda? 1, 2, 3. Wow! Hej, hej! Vi är och badar i en å. Det är inte en å, en sjö. Titta, där kommer en flytande båt. Eller en flytande båt, ett flytande hus menar jag ju. Vilken glass! Du kan hoppa in lite ner så får Lovis plats med. Ja, det var inga snåla glassar. Vilka bamsingar!